Tja allihopa, nu så kör vi Napoleonic Wars, Mountain Blade, och det här blir då episode 2. Som ni har sett förut så är det samma map om ni har sett första videon, så det är bara njut av denna video och ha så roligt med era liv. Och jag vill nyss headshotta. Bra egentligen, tack. Yes. Så, just nu ska vi försöka ta över det här stora fortet. Ish. Ja. Och ja, det kommer ta sin tid, fast det blir en utmaning. Eller hur? Och jag är på då försvarande laget, medan Ludde är på det anfallande laget. Så om du ser Ludde rage för att någon professionell Mountain Blade gamer dödar honom, så är det nog jag. Jag ska vara nej. Mm. Jokes aside, men det kan bli lite weird. Det kan bli weirdness. Åh, vänta, vad ska jag på det här? Hej, banja! Åh, jag dog. Yes! Jag tog det. Tog du min luften? Med vad? Musketon. Plocksnurf. Den är as-OP, den jag skjuter upp hagel. Det är som en mini canister. Canister, yes. Det är en shotgun, basically. Ja, man kan få 3 kills med den, typ. Det är OP. Oh my god. Consum Consulten. Det är min favorit, en av mina favoritvapen på det här spelet. Men det laddar så långsamt. Det är väl sån Minecraft i bakgrunden? Jag har ingen aning. Det låter som att det alltid är som spelar piano, som att spelar Minecraft. Mm. Ja, men det gör inget. Det är underhållningsmusik, kan vi säga. Det låter lite... Det kommer låta rätt weird i videon, men... Det gör ingenting. Ni får plågas med något lite stund till, vet du. Eller hur? Vänta, är det Filip? Yep. Det är Filip. Ja, om man ska säga åt honom, han ska inte lyssna, så det liksom... It's okay. Ja, men... nu för att jag är död och kommer inte tillbaka på en stund, så klipper vi till när jag är vid liv igen. Så vi ses då! Hej! Så, nu är vi tillbaka. Vi har en ny map framför oss, som vi aldrig spelat förut. Fast nu känner jag igen den, men... Så det blir en helt ny map för oss alla, och jag tror vi defendar nu, så yes. Nu ska vi hålla försvar så länge som möjligt. Och vi har ungefär en, vad är det, 13 minuter på oss att hålla emot alla fiender. Eller de har 13 minuter på sig att döda oss alla och ta över. Och det är så här, som man är defender så har man inte oändligt med liv, man har 6 liv. Och det är längre spawn time än vad attackers har. Men dock så är det... Dock så kan man göra lite, kan man ha, är man lite defendad och du... Det är liksom bakom murar och allting, så det är väldigt härligt. Och möter Rushiaka, ryssarna. Lite pretty fun, fast det har inte blivit så mycket action än, fast det är någon idiot som öppnar gaten. Jättonödigt, tycker jag. Det skulle vara coolt om man hade typ en stor line vid gaten, och sen så är det jättemånga fiender där utanför. Någon öppnar gaten och alla skjuts samtidigt. Det skulle vara så grymt. Men. De måste först springa väggarna, tror jag. Så det här kommer ta lång tid för dem att breacha. Men det är coolt. Det här gillar vi. Uff. Och som vi dör blir inte så kul, alltså. Ingen har dött än så länge. Där dog han. Fådet. Nu kommer artilleri, tror jag. Lite fire. Incoming! Åh, oh, de har skjutit sönder väggen. Eller de har skjutit på väggen. Mm. Åh, oh, alla sitter i en line i sidan, som sitter typ på rad. Jag är vid vänstra hörnet. Jag kommer till dig. Du, vi håller ihop. Vi håller ihop, du. Vi håller ihop. Vi kan göra sån här organized shit. Oh, spela piano. De försöker förstöra stakesen. Nej, det är inte du. Vad är du? Vänta, det var inte du. Det var någon annan som spelade piano. Längst åt vänster. Ah, jag kollade på fel gubbe. Det var en annan svensk med svensk lagar, så jag trodde det var du. Aha, jag förstår. Det gör inget. Oh, det finns en artillery där. Vänta, det finns en artillery här också. Mhm. Ska du gå artillery, eller? Nej, jag tror jag... Jo, det skulle jag verkligen vilja göra. Men jag vill inte byta gubben nu, för då kommer det bli lite så här... fail. Akta, ryssen. Okej.
Ser du dem där vi bridgen? Vi siktar på dem och sen skjuter vi. Tänker jag redan. Vi väljer target så skjuter vi. Akta bakom oss, bakom oss. Bakom dig. Oj, hjälp, jag blockar. Åh, det tog han, bra. Åh nej, snubben ramlade av, stackars. Stackars liten. Vänta, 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 det är sån här contraption, det är contraption. Vad är det för då? Det är sån här, de typ bro upp, så man kan dock klättra upp typ. Åh nej. Ingen bra. Alltså, nej, det är inte bra alltså. De är precis väggarna nu, det är typ field där jag bara skjuta. Oh my god, det missar jag. Ah, så menar jag skjuta. Ändå så träffar man. Skit. Men vi håller. De är mer än oss, men vi håller. Oh shit, okej, det där. Jag kan gå artilleri nu. Ja, det kunde jag inte. Jag kan bli De har kommit in för väggen. Nej. Defend the walls! Epically skriker Defend the walls. Mm-hmm. Står bara typ och väntar på att de ska anfalla. Är du död? Nej, jag är vid liv. Jag fick en kille. Jag förstör lite glas nu på huset så... De måste nå gaten och det kommer ta lång... Åh, det är såna typiskt... jag, recruiting. Det. Du bara att du gör det i chatten istället. Ja. Och har inte admin power. Så du hade admin power på 63. Ja. Yep. Och tre andra server. Det var backup och sen var det. Du hade inte på official. Eller hur hade du en tid hade du på official? Eller? Nope. Nej, jag hade du aldrig det. Eller du hade. Det var någon som hade official, förutom York. De vi pratar om är vårt gamla regemente. Yes. Eller gamla, vi får med i regementet, men det... Vi har inte spelat på det ungefär på ett år kanske vi har inte spelat det. I själva regementet. Det är så organiserat och så. Det är mera, det är inte så här liksom, lalligt om man säger så. Quote on quote lalligt. Oh, vi har en defensive. Vi har en defensive position. That's cool. Jag går för fake-offs med dig då. Sure. Nej, han dödade mig. Vad tråkigt. Usch, vad tråkigt. Jag blir så jättearg inombords. Men det är okej. Okay. Men man kan inte bli arg på det här, för det är Mountain Blade. Ja. Det jobbiga är att man inte har ändrat en lead, det är det som är jobbiga. Och sen om man vet att man inte kan spans längre, blir så här. Hur ska man kunna hjälpa till nu då? Men vi gör något epic. Vi så står vid dörren och så gör vi percent line och skjuter samtidigt, det är riktigt alltså. Det är roligt att göra med typ tre personer. Vad är du? Jag har precis spanat och jag spanade huset. Ah. Och jag såg det. Är det du som går där? När du stannar. Det är Abbe. Ni stannar. Headshot. Headshot. Gå till det där du var förut. Men jag sitter här. Du ser mig här. Jag är här. Yep, I see you. Här ger du. Så. Följ med då. Nu kör vi epic mission. Okej, spring vi in. Innan vi dör. Här, line här. Har du sikte utanför fönstret? Vänta, kan vi stå här vid fönstret? Redo, present. Vänta, nu ser någon. Giv eld! Vänta, åh. Oh, jag fick en kille. Vänta, jag fixar en sak. Vänta, jag fixar en sak. Sure. Det är bra att de förstör muren ibland, för då så... Eller väggen, det gör så att man kan få mer skottlugga. Okej, vi springer ut. Epic charge! Ah, hurra! Det är inte rysk som kör. För König en fosterland. Gott sötchen är kajsa. Hurra. Oh, det är en kille som egentligen kan maila här. Oh, det är maili battle. Alltså de skriker hurra. Hurra, alltså att de inte tror att man säger massa ful ord här.
kom igen, du klarar det. Jag kommer supporta dig. Jag kan inte chambra, men jag är jättebra på att blocka, jag har lärt mig det. Ja, han blir bara trippad alltså. Jag tog han, jag tog han. Varför behöver jag säga att jag tog han, spelar ingen roll. För att du får kills. Kom till mig sen efter jag har valt honom. Mm. Åh, jag visste online! Ja, svenskarna! Nej, Abbe, du är kvar. Abbe, vilken Abbe. Legend. Abbe, vilken legend. Abbe, protectar oss. Yes, vi stängde gaten. Du går upp på muren igen då. Det är tål i väggen då. Ja, nu såg jag. Tänk mig. Jag kommer ihåg när vi körde meatball. Så här, man ska protekta folk och då så ställer man sig framför. Så man protekta. Man får sig till. Åh, snyggt. Tog han benet. Jag tänker dig. Covering fire. The Great Tulu. Alltså det här är riktigt episkt. Oh shit, det är massa folk här. Vi kan gå in i huset. Nej, vi står här ute. Jag missar jag, man bara, jaha. Åh, jag fick en kille medan han dödade mig, hans kompis. Jag får fortfarande 4 liv kvar. Vi kan göra det här, we can do this. We are pruskiga. Pruska. Det var väldigt rätt så satisfying att spela här. Det är kul. Det är kul. Det är Montabay liksom. Det är cool. Det är liksom, det är awesome. Så här. Om det är någon i denna som kollar på denna video och undrar vilket spel som köpa, då det är Mounted Blade. Yes. Eller vänta till Bannerlord. Bannerlord är då en den nyare version. Många har ju sett den versionen också. På E3 och skit. Man. Och då är det jättebra piano. Piano. Oh. Men när Bannerlord kommer ut så kommer, kan ni tro oss, då kommer det bli Bannerlord och mycket Bannerlord. Inte så mycket Mountain Blade om ni inte ser det, of course. Det är bara, se en kommentar. Och som jag alltid sagt i varenda video, skriv en kommentar vilka spel ni tycker vi ska spela. Och då så gör vi en video om det, om vi har det spelet, of course. Eller ja, eller vi kommer förmodligen skaffa det spelet. Eller om vi ska ska fortsätta med att spela det spelet som vi gör nu. Till exempel Heroes Generals och Mountain Blade till exempel. Så det är bara som ni ser så har vi båda Bell 4. Så yes. Om ni vill se lite old school vad heter det? Mycket. Vad heter det? Old school dice spel så är det det. Ah, ja, dice. Kan vi köra det också? Det är bara skriva kommentar. Det bara skriva vad som helst. Yes. Så länge det inte är cancer så är det okej. Okay. I'm talking to you, cancerbarn Svea. Oh ja, selfless advertising här. Vi har också en Twitch-kanal som heter Cancerbarn Svea. Och om ni vill om ni ser streams så follow den. Subscriba, donata för att vi är fattiga människor. Nej, vad ska jag, nej, det får inte alltid göra. Donate one skin and you get a free bike. Eller hur? Mm-hmm. Vi har massa bikes i garaget. Vi har Icke-stulna. Det är vi trusted dealers. Ja. Alla hitta i rådet. Jag blev snipad. Det blev kanon. Det roligaste var att han precis, alltså det ungefär finns, hur många finns det? 42 personer på hela muren. Och sen den enda som rekordar just den här videon dör av just den kanonen. Alltså man bara, hur stor är sannolikheten? Det är jag som rekordar. Ja, men du, ja, men just med kiss. Nej, jag sa shish. Jag sa kiss. Kiss. Oh, det är en kille som ger upp. Och han dog. Nej, Den är en ryss. Det är en ryss. Det är en ruskiga bletisk. Oj, det är riktigt epic här nu sen. Fire at will. Fire at will. Kill or be killed. Man kan ju säga, jag har 8 kills. Jag känner mig stolt. Jag känner som att jag har accomplished något här. Ja. Hashtag KD for life eller hashtag COD skills, så ska jag nej. Ja,
Så man skulle kunna ta in cold skills i det här, men usch. Nej, det är Abbe. Abbe är ju en... Abbe är legend. Nej, han är legend. Abbe för att sköna grabb. Får vi tro att det är du hela tiden? Jag bara, det är Ludde. Nej, det är Abbe. Nej, jag är vid Abbe nu. Är du vid Abbe? Åh, kolla! Vi svenskarna! Swedes and Unite! Och så har vi konsumgubben också, vi har en konsumgrabb. Jag vet inte vad konsumgrabben är. Oj, nu laddar jag min intervju. Oj. Kolla, vi har sån här party. Party, ja! Oj, det är säkert copyrighted också. Oj. Jag kommer ju såhär copyright strikead left, right and center. Rest in peace. Ja, hjälp. Och så sitter man här och... Ludde, vad är du? Är på det här stället. Men jag blir fett confused. Du och Abbe, ni är typ som tvillingar. Yes. Det är som, ni är typ som tvillingar, bara typ att Abbe typ inte har inte samma röst som dig. Ja, exakt. Och är med i det här sammanhanget alltså. Oj, hjälp, de är i hål i väggen, det är hål i väggen. Okej, vi har make a line. We have to call Trump. Ah. Call Trump, his wall failed. Yes. We have to build a new one. Okej, nej, det var skämt. Jokes aside, vi har tål i väggen och the illegals are streaming in it. The illegals, the Mexicans. The Mexicans, no wait, the Canadians do it. No. The Canadians are nice. Canadians are nice people. I like Canadians. We don't hate Canadians. Yeah. We don't hate anyone. Nej, vi hatar ingen. Vi älskar alla människor. Alla människors lika rättigheter. Ludde, någonsin som någon typ politiker, men... Ja, det är fint. Varför, Ludde? Varför blir alltid våra snack politiska med det här? Jag vet, Den här regular... Men vi säger så här, nu ska vi inte prata politiskt, och sen så bara... Nej. Fem minuter senare, nej. Eller jag sa inte det nu, men alltså jag sa en annan video, så är det. Man bara... Nej. Jaha. Vänta. Det är en liten hål här. Det är ett litet hål här. Men de, oj shit, han blev snipad, han dog. Oj, ingen är där på ett lag, de är, oh shit, en massa där på vårt lag, men ingen där på deras. Det här kommer inte gå någon bra. Okej, Ludde, vi får defenda. Defend to all men to the walls. Och vår snubbe, han har ondsinnig banner, så att det syns inte att han är liksom en soldat, det är jättejobbigt. Eller det syns att han är en soldat, men det syns inte att han är... Nej, alltså på vårt lag. Eller man vet ju hur uniformerna ser ut, men man så här, man bara, va? Vem är det? Man blir confused. Akta, det är en ryss som kastar vodka. Molotov nu. Vodkaflaska som är en molotov. Lite konstigt. Ja, nej, jag dog. Åh, nej! Åh! Om jag tar den här, då är jag bäst i hela världen. Ludde, jag aspekter till dig. Oj, nu smalde det här. Oj. Vad hände, Ludde? Jag råkade stötta till bordet, men jag är rädd. Jag tror det blir en ny map nu. Ja. Vi får se. Ja, det ser ut som vi håller på full... Yes. Ja, detta var allt för denna video, men vi ses nästa video. Hej då. Vi ses på nästa video. Oh, det är samma ending screen som förra, men vi ses nästa video. Hej då. Yes. Hej då.